8:30. Det är typ 1,5 timme på jobbet, så det är ju det blir ganska mycket bilåkande. För övrigt, i den här korsningen stod kojan senast vi spelade in en dag i skogen. Vi är tillbaka. Skogsbolaget vi kör för SCA har ju väldigt mycket egen skog här in efter den här vägen. Så det är ganska ofta att vi är här en sväng. Det är väl typ en gång per år som vi åker in och kör av typ 40-50 hektar. Lite blandat. Men nu ska vi hitta åt kojan. Sen har tyvärr inte Komatsu-appen fungerat för värmarstart. Det måste vara något underhåll kanske. Det är smart för dem att passa på att göra sånt på söndagar. Det är inte så många som kör då. Så det är bara -5 så det är lugnt. Men jag ska starta skördaren och låta den gå ett tag. Och sen när man kör så här på helgerna så kan man ju lyxa till det med lite lyxfrukost. Och William är faktiskt här och jobbar idag också. Så jag ska surra lite med han, så får vi se sen när vi startar upp allting. Favoritkapseln är på. Frukosten är intagen. Så nu ska vi gå och varmköra lite. Det här är verkligen ett tips till de som har skogsmaskiner. Och jag förstår inte hur folk utan klarar sig. Sen behöver man inte ha kanske en så här stor koja. Det beror ju på vilket behov man har. Men jag förstår inte de som väljer att vara utan koja alltså. Speciellt inte kanske man bor här uppe. Det är så enormt skönt på vintrarna om man ska skruva, serva. Ja, som nu på morgon eller vad som helst. Sen gäller det ju att man inte blir alldeles för slapp heller. Man måste ju fortfarande köra liksom. Man kan ju inte bara sitta i kojan. Men använder man det på rätt sätt så är det ett otroligt hjälpmedel. Går vi in här. Varmkörning. Stillastående. Då börjar valsarna snurra. Och då kommer även hydrauloljan här nere att bli varm ganska fort. Så här ser kartan ut. Just nu är vi här på Värmplan. Jag har huggit en liten väg här i torsdags när jag flyttade hit. Sen har Alexander huggit en väg rätt igenom här och börja gallra här inne. Så det jag tänkte göra idag är att fortsätta gallra det här lilla området. Så när vi har varmkört kommer jag hjula hit och fortsätta här. Vanligtvis när vi hade skiftbyte i torsdag så skulle vi ha bytt här ute i skogen. Men på torsdagar så har vi lite service och allmänt fix, även lite möte. Så då fick jag faktiskt vända och hjula ut i kojan då. Men nu ska jag köra på, ladda kamerorna och grejer och sen kommer Hugo och filma lite så vi får lite bättre vinklar.
Som ni ser fick vi ett jäkligt fint bestånd och gallra dagen till ära. Här bredvid är det ser att det är ett dike här till vänster. Och på andra sidan dike har vi faktiskt gallrat i höstas. Och då undrade man ju lite typ så här, ja, varför ska det här stå kvar? Men det kan ju vara så ibland att det är så stora sjok så att det är olika liksom uppdelning på det. Uppenbarligen var det ju höstklass på det och så var det vinter på det här. Nu var det nog lite gränsfall tror jag där till ja, att det var höstgallring. För jag för mig att skotan körde fast där på ett ställe. Så att det kan ju ha varit så att det borde ha varit lite mer som var vinter. Men det där är väldigt svårt också för man... Eller ja, de vill inte sätta vinter i onödan vilket jag förstår för att på hösten så saknas det oftast körning. Och som den här hösten var det ju extremt lång. Så då var det ju väldigt svårt att få tag i jobb till alla maskinlag kan jag tänka mig. Vi fick ju till exempel åka väldigt långt bort. Vi var ju nästan, eller vi var 2 timmar. 2 timmar bort hemifrån så att det börjar ju vara lite väl långt kanske om man vill vara där någon längre tid. Nu bodde vi ju i kojan och så det gick ju bra. Det funkar ju en månad eller något men sen börjar det bli lite lätt kanske. Jag kanske har sett att Hugo är och springer runt här. Så nu har han kommit. Han har säkert kört lite drönare och grejer så att då får vi lite bättre vinklar än att bara köra från hytten. Nu satte vi kameran där ute. Jag provade ju på det i första vloggen där. Eller om det var andra vloggen var det nog. Med de högvindfällorna. Och den vinkeln var det faktiskt riktigt bra. Det är bara att det sitter lite riskabelt till. Men det är smällar man får ta. Jag har sett en del som har kommenterat på de senaste videorna om att backa fram och tillbaka. Jag är expert på det. Jag kör ju maskinen fram och tillbaka precis hela tiden. Och det är egentligen för att jag grovkör liksom en del av sträckan med maskinen istället för att köra med kranen. Så kan jag mer finlira med kranen. Och så blir det här klassiska snacket. Ja, du drar med bränsle hit och dit. Det är ju fullständigt irrelevant alltså. För det enda som är viktigt när man räknar bränsleförbrukning, det är ju vad bränsle, alltså liter per kubik. Eftersom att i den här branschen så får man till största del betalt på ackord. Alltså får jag betalt per kubik. Så då är det ju ointressant för mig vad bränsleförbrukningen i timmen är. Utan jag räknar ju bränsleförbrukningen per kubik, alltså det jag får betalt för. Och hittar man då ett sätt att hugga snabbare och så drar det 1 eller 2 liter mer i timmen, så blir det fortfarande enormt mycket mindre per kubik. Om det liksom är att man hugger betydligt snabbare. Vilket jag gör när jag backar fram och tillbaka. Så det där är liksom bara... det där är skitsnack. De som hugger lite brukar liksom säga sådär. Ja, det är viktigt med bränsleförbrukningen. Jo, det är det, men man måste som jämföra rätt saker. Och det där är liksom en klassiker jag har märkt att de som kanske inte hugger lika mycket, då ska de börja liksom prata bränsleförbrukning. Dock gör jag ju inte tyvärr. Alltså det går ju inte att köra fram och tillbaka i alla lägen. Speciellt inte på slingestråken, för då kommer man ju backa på massa träd om man kör fram och tillbaka. Då vill man ju liksom att maskinen ska gå så lite som möjligt nära rötter då. Så då kan man ju liksom inte backa fram och tillbaka. Man måste ju alltid liksom prioritera kvaliteten då, före farten. Så där blir ju som en blandning. Men så fort jag kan köra så kör jag det. Och sen har ju Komatsu det här 3-pumpsystemet på skördarna, så att de orkar ju att man gör mycket grejer samtidigt. Jag vet faktiskt inte hur det är på andra märken. Där fick jag en kamera i huvudet. Men som sagt, på Komatsu går det bra. Det är
är samma som de som kör skotare som är duktiga på det. De kan ju ofta lasta och nästan lossa, men framförallt lasta medan de kör maskinen lite framåt och bakåt. Och där blir det ännu viktigare i gallring att du kan köra maskinen framåt och bakåt, för att då handlar det om att kranen ska komma in mellan vissa träd. Man kanske inte bara kan vara ur en vinkel, eftersom att kranen liksom måste komma in ibland framifrån, ibland bakifrån och så lite från sidan. Och det kan ju vara alla möjliga ställen. Så då får man liksom köra maskinen medan så att man inte skrapar in något träd. Så det där är lite liksom, när jag ser att någon kommenterar så där, då vet man som att det här är, ja, det här är lite okunnigt tycker jag. Då har man kanske bara läst någon bränslerapport eller inte vet jag. Man har inte riktigt koll på vad det handlar om i alla fall. Och sen är det inte säkert att alla kör fortare fram och tillbaka, att de får mer kubik, och då är det ju verkligen en dålig grej om du kör saktare och det drar mer bränsle, så att man kan liksom inte hålla på att jämföra så mycket. Jag kan tänka mig också att söderut kanske är svårare, tätare skogar. Ja, kan vara jättemycket olika faktorer som påverkar. Sen har ju även Hugo, han i sig springer runt här ibland. Han är ju då den som filmar och klipper. Han har dragit igång ett TikTok-konto också på företaget där han lägger ut lite olika klipp. Och han har fått in lite frågor som han har bett mig svara på, så jag tänkte att vi tar en av dem nu. Det är en som har skrivit och frågat om, ska se, berätta lite om sågkedjan, hur ofta du byter, slipar, spänner och så vidare. Hur fungerar det med sågolja, hur ofta behöver du fylla på den? Oj, det var många frågor, nu ska vi se om jag kommer ihåg. Ja, sågkedjan på de här är ju egentligen samma princip som på motorsåg. Den är lite bredare, den har ju lite mer kraft än en liten motorsågkedja, och då måste den även vara lite bredare och grövre så att den inte går av hela tiden. Och hur ofta man byter är ju väldigt varierande. Ofta så kan jag klara mig att byta kanske en gång per skift. Och kanske att den hoppar någon gång också, men att man kan ha på samma kedja. Men det beror ju liksom väldigt mycket på hur man sågar helt enkelt. Sågar man ner i marken hela tiden och det är en dålig mark, det vill säga att det är lite stenigt, så kan du ju få byta, ja, det kan ju vara några skräckexempel att man får byta en 7, 8, 9, 10 gånger per skift liksom, och det är ju inte särskilt bra. Det har säkert hänt någon gång i karriären. Men vissa marker är hemskt, då kan man liksom, så fort man sågar lite grann i mossan eller något så är det liksom slött. Och vissa gånger kan det vara att man kör efter en grusväg, man hugger upp ett avlägg till exempel längs med vägen. Då kan det vara så att jag får för mig att det liksom sprätter grus från vägen. Det blir liksom när de plogar och bilar kör och det blir som grus och damm i stammen liksom. Och då tycker jag att det är ganska lätt att såga slött, även om man kanske inte sågar ner i marken. Och sen kan det ju vara typ som på vintern, man ser inte alls vad man gör. Nu är det så pass lite snö så det är ingen fara. Men om det är lite mer snö så är det ju bara att ner aggregatet och hoppas på det bästa. Är det då mycket stenar och skit så kan det gå lätt att köra av några kedjor. Eller köra dem slö per skift då. Men det där är liksom väldigt olika. Jag skulle säga mellan 0 och 3-4 stycken är kanske lite vanligare per skift. Även om det är väldigt mycket det också. Och sen hur man slipar dem, det är faktiskt inget jag har jättebra koll på exakt hur det går till. Men jag lämnar i alla fall iväg mina kedjor, så slipas de och lagas. Det funkar väldigt smidigt. Jag har både hämtning och lämning hemma på
garaget, så jag behöver som inte göra så mycket, utan jag tar bara hem de slöja och så tar jag hit de vassa. Och sen lagar han även kedjorna. Till exempel om de har gått av, så kan det vara en länk som har gått av. Då kan han nita ihop kedjan igen. Vi ska se, vad var det mer? Spänner, ja det där sköter ju sig själv. Det är ju hydraulisk spänning på Komatsu. Det är det på alla skördare. Så att det där sköter sig själv då. Och då finns det en ventil som man kan bestämma trycket på. Då kan man inte bestämma trycket på den här, för den är väldigt känslig. Den går liksom inte ställa, utan den är fast. Och har man problem med att kedjan hoppar ofta, eller kanske att svärden nöts på ett konstigt sätt, då kan det vara att kedjan är antingen för löst eller för hårt spänd. Så det där är något man ska som hålla koll på. Börjar man tänka att det känns som någonting är fel, så är det ofta det. Då kan du vara noga och kolla upp till exempel kedjespänning. Nu har ju Komatsu det här Constant Cut heter det ju. Och det är ju väldigt bra, för att det går att såga lite med. Det är nästan lite för bra, eller på sig. Man kan bli lite lat, det är lite farligt. Ja, men i gallring så är det så klena träd, och då går det så lätt att kapa dem. Det är mycket mer noga i slutavverkning. Då kör man ju grova timmerstockar, det går ju tyngre att kapa i sådana. Och så är det även mycket mer virkesvärde. En massa bit spelar ingen roll om den är sprucken, alltså att man har liksom lite slö kedja så att den knäcks, man inte kapar igenom, även om det inte är snyggt eller bra. Men ett timmer, då blir det förstört en himla massa virkesvärde, så att då är det viktigare att ha sylvass kedja hela tiden. Men när man hugger så här klen gallring som jag gör nu, då är det inte säkert du märker att du har en slö kedja. Och sågkedjeoljan fungerar så att nu hugger jag lite här, lägger lite träd framför mig så att det ska bli en bra bärighet. Du ser ju även till vänster här där Hugo står, så ligger det ju, det ser ut som ett kaos. Det ligger massa pinnar överallt. Så att jag tror att jag kommer ihåg rätt, det var nog där skotan körde fast. Jag ska se om vi kan fara dit och lyfta till det kanske och snygga till det lite. Man försöker alltid städa till och ta bort sådär när man har kört fast. Då kan det ju vara väldigt svårt, för man vill ju liksom inte, när man väl har kommit upp ur hålet så vill man ju inte fara tillbaka liksom och städa, för då riskerar man att köra fast igen. Så det där beror ju väldigt mycket på situation. Men åter till sågkedjeoljan. Ni ser de här silvriga locken under slanghänget. Det silvriga locket är i mitten här till sågkedjeoljan. Och jag tror att den rymmer cirka 3 liter. Jag ska inte säga att det är så, men jag har fått för mig det. Och den är doserad för att räcka till en dieseltank då. Så det brukar räcka 2 skift med sågkedjeolja. Så vi fyller på det en gång per dag då. Den som gör kväll, när den ska tanka, då fyller man på sågkedjeolja. På vintern så brukar det kunna gå lite mindre. Dels för att det är kallt, så ledningarna och oljan blir ju liksom lite fruset, så jag tror inte det rinner lika lätt. Och då drar det lite mindre. Men det gör ofta ingenting, för att det behövs inte lika mycket på vintern heller. Dock är det inte bara till för att kyla, utan det är ju även till för att smörja. Så det är inte liksom så att bara för att det är snö som man kapar i, så hade det funkat att köra utan sågkedjeolja. Det hade ju inte funkat särskilt många dagar. Även om det då fungerar bättre på vintern än sommaren. Det är alltså utanför den här gallringen som vi ska göra, och innanför den gamla gallringen. Och på kartan här så är det ritat en basväg, så att vi ska då köra ut virket liksom genom den här skogen. Vi är väldigt kort sträcka fram till väg. Och då tror jag, eller antar jag, att det går en typ av kantväg där uppe som jag ska försöka hugga mig in på.
För jag var inte så sugen på att köra ner på den här vägen. Då den antagligen är ganska blöt. För här ser ni då fastkörningen. Det är ju både väldigt brett här och det ligger kvar virke där, ser ni. Samt lite grann i spåren här. Och skördarna hade hunnit flytta härifrån när skotern körde fast. Så att jag tror att det kom en grävare i faktiskt och drog lös den. Ofta sitter de, det låter liksom väldigt, det låter liksom halvallvarligt när man säger att det kom hit en grävare och drog an. Men det behöver inte vara det. Det kan bara vara att man behöver lite hjälp för att ta sig upp liksom. Det kan vara att man har hängt upp sig på något eller så. Så ofta brukar det gå extremt lätt att dra lös den. Jag tror väl att det var det mesta med den där sågkedjeoljefrågan. Kanske varit lite svamligt svar, jag vet inte. Det känns som jag babblar på alldeles mycket ibland. Men jag tänker att vi sen ska avsluta den här videon när vi fyller upp maskinen. Tankar lite grann, så ska ni få se hur det går till. Så ska jag visa hur man fyller sågkedjeoljan då också. Nu blir det lite stageat för att egentligen så behöver jag inte tanka eftersom att idag är det då söndag, jag kör ju som bara ett skift. Men hade det varit en normal dag så avslutar vi alltid med att tanka så att man vet att maskinen är full och redo för skiftkollegan. Man vill sällan börja göra det på morgon. Det är inte så roligt, utan vi har som princip att liksom i största möjliga mån ska allt vara klart på kvällen så att den som kommer på morgonen ska bara köra liksom. Man vill varken börja med att skruva eller tanka. Och här kommer vi då in på en gammal stickväg. Här ser vi även lite stormskog. Vi ska följa den här ut till avlägget och se så att den går hela vägen. Och sen ska jag köra på en timme till ungefär innan det är dags för lunch. Nu hade Hugo med sig lite mat från farmor. Så det låter ju riktigt gött. Det är inte helt fel om man säger så. Och jag försöker ju ofta äta i kojan liksom, om man är inom rimligt avstånd. Skotarna har ju den fördelen att de alltid far ut i vägen. Så de kan ju ofta planera in en mat i kojan. Om de nu är vid kojan. Men skördaren kan ju vara så att den är en bra bit in i skogen och hugger. Och då är det inte så att man larvar ut bara för att äta. Men om man håller sig liksom en hyfsad bit ganska nära, då tycker jag det är väldigt mycket värt att få ta sig en liten matbit i kojan. Man får röra på sig, ofta gå dit då. Och så breaka av lite grann. Jag tror att i längden så tjänar man på det. Den lilla tid man förlorar är ändå värt. Man tar igen det liksom för att man är lite piggare och fått se något annat än skördar ut dem.
Då var det dags för lunch. Nu råkar jag passera med skördan. Jäkla otur liksom, slapp jag gå. Men ibland lyckas man ju planera in det där bra. Vi surrar ju lite om kedjan och det. Hur det fungerar, även med solkedoljan. Jag försökte manuellköra lite så kanske Hugo lyckades filma vart det öser ut. Men kan ju förklara lite här att det trycker på så att det kommer ut olja här under. Det väller ut här genom svärdet. Det är ett hål i svärdet och så trycker det ut olja. Så då hamnar det olja fullt här i spåret och så ska kedjan dra med sig det runt då. Så det liksom väller ut olja där och så drar kedjan med sig runt. Och då kan man ju ställa massa inställningar hur mycket det ska komma och hur länge det ska köra och sådär. Så att det är väldigt mycket att ställa in. Vissa har ju problem med oljan på vintern oavsett märke. Och då kan man göra att man kan öka maxströmmen lite grann. Då kommer det mer olja helt enkelt varje gång. Det är inte lika stor risk att det fryser. Men bara för att jag surrade om kedjan, hur ofta den blir slö så råkade jag ju stenkapa precis efter. Svårt att se, men ni ser kanske här att den ser väldigt slö ut. Och det här är ju väldigt slö. Men jag har ändå kunnat kört nu på den här en kvart kanske, tills jag varit less. Så att det är ju det som är. Det går att köra med dem fast de är lite slö. Här har vi nya kedjan vi kör med och här har vi en slipad. Så då får jag dem så här förpackade av kedjeslipan. Vi tar en begagnad. Det är för övrigt viktigt att ha bra handskar när man byter kedja. De är ju vass. Så det här är ju cut level. Den är skärskyddad. Så, då tar vi lunch. Så där, då har vi käkat lite grann. Vart kyckling och potatis för mig. Riktigt gott måste jag säga. Farmor är duktig på att laga mat. Där är man bortskämd. Fick lite mackor också, så vi kanske tar lite innan vi får hem. Men nu är det dags att ge sig ut igen. Vi har väl ätit kanske 30 minuter. Så jag ska fortsätta och köra ett slinger till första vägen som vi börjar med att filma. Sådär, då var vi tillbaka efter lite slangstrul med skotaren. Vill ni se hur det gick så filmade vi lite grann till vloggen. När den här filmen släpps har den redan släppts. Så att många av er har säkert redan sett det. Men det vart en specialare kan man säga, helt klart. Ja. Det här kan ju vara det konstigaste ni har sett kanske. Men vi hade en extra slang som var alldeles för lång och fel koppel. Så vi lyckades kapa den och så tog vi den här staven från gamla. Men det här är en 5/8 slang och koppel och vi hade bara 3/4 sprätthylse. Så att det var ju riktigt dåligt, men jag tror att det kommer hålla tätt. Jag tror aldrig jag har gjort någon sån special tidigare. Riktigt ful, men den verkar funka faktiskt.
Inget ögongodis för ni som är duktiga på hydraulik, men ibland handlar det om att bara kunna lösa problemet så man kan fortsätta köra. Det är ju väldigt mycket därför vi till exempel har den där pressen. Vi försöker ju ha alla slangar, men skulle det vara så att det har blivit något fel eller som nu att det har blivit något missförstånd eller att glömt och beställt eller kanske aldrig haft någonting, så är det alltid bra att ha en press. Då kan man ju lyckas bygga ihop någonting. Det ena bättre än det andra. Men nu är vi i alla fall på slingret och kör mot vägen som vi gjorde tidigare. Det är lite blöt mark här. Ni ser ju här borta att det är en myr. Så det passar ju väldigt bra att ha slingret närmast myren. Dock är det en myr till vänster också, så det här är som en tum passage på objektet där det är lite blött. Och så den där basvägen vi högg upp tidigare då, det är ju för att slippa köra virket över det här myrspännet. Så det som är på ena sidan kör vi ut på den nyhuggda basvägen, och det som är hitanför kör vi ut vid kojan. Så det är optimalt att ha så på blöta ställen när det finns blöta passager, att man kan ha 2 avlägg. Då backar man ju bara in dit i blött och så börjar man lasta där. Så då är man ju alltid som lättast vid blöthålet där det är som blötast. Då brukar man klara sig väldigt bra från skador. Sen kan det självklart bli lite sönderkört ändå, men skillnaden kan ju vara att det går och annars så går det inte. För bara för att det är vinter så räddar det ju inte upp det. Det räddar ju inte upp allt. Det måste ju fortfarande liksom frysa, och vissa ställen fryser ju inte om man inte trampar till exempel.
Ska även passa på att säga det att i förra filmen som släpptes, vad var det, förra söndagen, så fick jag en del intressanta frågor och funderingar, och så fick vi lite filmtips. Jag kommer inte ihåg om det var i kommentaren eller på Instagram. Men ett av de förslagen på film var i alla fall att vi skulle göra liksom en typ gallringsuppföljning och visa lite grann vad det är man följer upp med en gallring eller efteråt. Så det är väl en idé vi har tänkt göra här framöver på ett passande ställe. Vi får se om vi lyckas filma objektet innan till och med, och så att vi filmar lite grann under tiden och lite grann efter. Eller om det bara blir en ren eftervideo. Vi får se vad vi lyckas få ihop. Men då tänker jag i alla fall att vi ska gå igenom lite grann här om vägbredd, grundyta, kan vi mäta lite grann. Och så men kanske försöka hitta något ställe i gallringen som någonting har blivit fel, och så försöker vi hitta något som har blivit bra. Så kan vi försöka visa lite med det liksom, för- och nackdelar med olika grejer och saker som kan hända när man gallrar. Och då tänker jag väl kanske framförallt liksom på förarfel, alltså missar man kan ha gjort som man skulle kunna ha gjort annorlunda, och ibland så kanske man inte kan göra så mycket annorlunda utan det blir liksom dåligt ändå. Det kan ju vara att det blir en bred väg av olika anledningar. Det kan ju vara ett förarfel, det kan ju vara terrängen, ja, allt möjligt. Man kan ju ha tänkt spara ett träd och så hugger man fram det i trädet, och så när man kommer lite närmare eller så ser man att det är typ utan topp eller någonting, och så blir det att man hugger en för bred väg. Så tanken med gallringsuppföljningsvideon blir liksom att visa verkligheten. Vi ska försöka hitta liksom både bra och dåliga grejer. Och så kan det ju även vara lite grann vad man som markägare kanske ska kolla efter och värdera om man ska gå och kolla en gallring som har blivit utförd på sin fastighet då. Så det känns som en rolig video att spela in. Dock vet jag inte om vi ska vänta till våren eller om vi kör den nu på vintern. Det skulle vara lite skönt att slippa plumsa i snön, och så ser man ju stubbhöjd och sånt bättre. Samtidigt är det ganska fint på våren, så att sen måste det komma något lämpligt objekt också. Nu börjar vi snart komma in. Ni ser ju ganska tydligt här till vänster vart det är nyhugget och vart det höggs förra veckan. Fördelen med att ha huggt ett slag så här, nu kör jag då slinger alltså, det är ju att när jag gjorde det där slaget till vänster, stickvägen, så fällde jag ju mycket av träden in hitåt. Då fäller man bort mycket av upplegan. Jag vet inte om det kallas så i södra Sverige, men här i norra kallar vi det i alla fall upplega. Det är alltså snö i träden som faller ner. Och det är ju, man har ju lärt sig att hugga med det. Jag är faktiskt inte jättestörd om jag ska vara helt ärlig. Dock kan det vara lite irriterande. Det gäller att vara snabb. Till exempel om man ska ansätta ett träd, om man ska göra det rätt nu då, så precis liksom så kapar man direkt när man ansätter. Råkar man slå i trädet och så är man på fel ställe som man inte kan kapa, då kan man ju få vänta ganska länge innan man kan kapa, för då trillar det bara ner snö så man ser inte vad man gör. Så man får försöka vara lite mer skärpt bara, så brukar det gå ganska bra. Lite snabbare. Om man liksom råkar dunka i så här och så, nu är det knappt någon snö eller upplega. Kan det bli svårt. Tjena! Hallå! Så där, då var vi färdiga för idag, typ. Men vi ska göra en avslutning. Jag hade egentligen inte behövt tanka, men jag ska visa också sågkedoljan som jag pratade om tidigare. Och sen brukar vi, som jag sa tidigare, alltid försöka avsluta med att tanka så att det är fullt på morgon, för då byter vi skogen. Annars räcker det inte.
Så vi ska fylla sågkedolja, AdBlue och diesel. Sen ingår det ju lite annat också i en skogsmaskinsförares vardag. Det är ju inte bara köra maskin och tanka och skruva. Man måste ju få hit grejer till kojan. Så att i bilen har jag lite grejer som vi ska packa upp i kojan, fylla på gasol och så. Så antingen kör vi en snabbspolning på det eller så filmar vi det normalt. Det får vi se. Men vi börjar med att tanka. Kojan lever om lite grann och vi har bara micken på kameran. Så det kan bli lite dåligt ljud kanske. Väldigt smidigt med kojan nu istället för att ha någon tank på bilen och hålla på. Det går ju det också, men det här är otroligt smidigt. Om man väl börjar med det här så vill man som aldrig gå tillbaka. Man blir lite bekväm och så har man insett hur lätt det är. Och sen är det ju inte bara bra för att det liksom ska vara bekvämt, utan man sparar även mycket tid på det. Ska man hålla på och tanka ur bilen med kalla grejer så gruvar man sig ett tag och så kanske man får ut tidigare då för att det tar längre tid. Så nu kan man hugga längre. Här ser ni solkedoljan är här i. Här har vi röd färg och blå färg. Men det behöver vi inte fylla nu. Sen har vi på fata i kojan. Så jag lindar bara ut en vinda och så fyller vi på där. Det var slutluft i kompressorn. Den håller på att bygga upp tryck. Men det gör ingenting för det var typ fullt ändå. Det var bara för att ni skulle få se lite grann hur det fungerar. Där är det fullt. Nu är diesel full och AdBlue full. Enda gången vi inte brukar tanka på kvällarna, det är ju på fredagar. Om man är på något litet sketch istället. Då är det bättre att tanka på måndag, så kanske man slipper att någon är där och slangar. Så, då ska jag parkera maskinen, men vi kanske filmar lite när vi packar upp grejerna. Se vad vi har för gott. Jävla Alexander. Han har kastat in dunken längst in, vänta. Här har vi lite gasol till kojan. Det är både till kyl och toa. Sen har vi lite färgmärkning som vi hade slut på. Vi körde en inventering i torsdags. Vi hade även slut på spolarvätska och glykol. Så jag ska lasta in det här i kojan.
Jag tror att vi avslutar videon där och så ses vi någon gång framöver. Jag har ingen riktig koll nu vad nästa film blir. Det är så mycket vloggar och allt i huvudet så att jag hänger inte riktigt med. Men förhoppningsvis ses vi nästa söndag. Roaring through the pines so tall,